Okej. Okay. Det här farmen, Gerard, som står här på räken. Och det är onkel min Samuel som står här. Och de står här och snackar om det här tidiga morgon. De står här och snackar om det träskningar idag. Ni sa det att det är fint väder idag, så det är gott att träskningar. Så jag väntar på det andra träskare ska komma. Och ska vi börja idag. Och då ska vi vänta på några kvinnor kommer ut här med curry på mat, like donuts och smörbröd och kaffe. Där är kaffete om morgon. Så det är vad de gör nu, så står där och snackar om traskningar för den dagen.